riktigt. Bruno Wikström. Lammköttbullar. Matverk. 2014, tredje plats. Kan man bli gladare? Nej, faktiskt tror jag inte det. Första prisdagen var lite mer utåtagerande än vad vi är. Men vi är väldigt glada för att komma trea i den här tävlingen naturligtvis. Det är väldigt hedrande. Det är otroligt många produkter som har tävlat. Och att stå här bland tre riksvinnare är ju fantastiskt. Vi hade ju inte kunnat önska oss mer än så faktiskt. Det var ju, omdömet från juryn var ju väldigt fint. Och om jag läser på diplomet och så har ni ju fått fantastiskt fint omdöme. Och det här med modet att ha en vardagsprodukt till en ny nivå, det känns ju som en spännande. Och där finns en del fallgropar. Absolut. Den största utmaningen för oss var att vi ville göra en köttbulle utan några som helst tillsatser. Så det är 98% kött. Och det tror jag inte att det finns någon sån produkt på marknaden. Utan det är ju egentligen en korvsmet liksom, av högsta klass som köttbulle. Och att få den att inte bli stenhård, eller det är ju den största, den tekniska utmaningen var ju jättestor i det här. Och sen, om vi lyckades, då visste vi att då kommer det ju bli bra. Men det var ju inte säkert att vi skulle lyckas en gång. Jag hoppas att vi gjorde det. Ja, det är ju uppenbart. Men det är ju så också med en produkt som alla har relation till. Mammas, alltså, ni vet ju hela det där. Och att utmana Sverige med en köttbulle, det är ju är ni så där modiga? Ja, jo, det är vi faktiskt. Vi är kanske lite dumdristiga ibland och sådär. Men folk har ju också en aversion mot lamm. Och vi gör ju de här på 100% tackkött. Och på Gotland finns det ju inga får. Det finns ju bara lamm och lammungar. Och det är ett väldigt fint kött. Det är väldigt smakrikt, väldigt gott kött. Och det värderas väldigt lågt generellt. Så vi vill slå ett slag för lamm. Och när vi är ute och bjuder på de här köttbullarna, om jag talar om, ska du smaka en lammköttbulle, så är det fler som säger så här, nej tack, jag äter inte lamm. Men de säger, ska du smaka en köttbulle, så säger de, ja tack. Och så smakar de, åh vad gott. Ja, vad var det här? Ja, det är lamm. Ja, men det äter jag ju inte. Nej. Och det är lite grann så det är, att det är ett fantastiskt gott kött. Och vi är jätteglada att, och det är lite modigt också av juryn tycker jag, att liksom premiera det och se det, att det är en vardagsprodukt, att det är lätt att bli lite förblindad av att de här superpremiumprodukterna som kostar massor per kilo. Men alltså, nu har vi en gotländsk vardagsprodukt som har fått jättebra omdöme. Det innebär att marknaden har ju åtminstone, i dörren står vi på glänt kan man väl säga. Hur ska vi göra nu då? När får fastlandet smaka på den här? Förhoppningsvis ganska snart. För redan innan vi vann det här nu så har vi redan foten i dörrspringan på fastlandsmarknaden på just den här produkten tillsammans med några andra. Då har ni ju något lite att skicka med nu då när ni tar sig till fastlandet. Tjena, vi är... Det blir inte svårare att sälja den. Precis så. Men ni har ju flöde med nya produkter. Om man då ser på, ni har ju vunnit massa i år, ja, med 2013 och nu början på 2014 har ju varit ert år. Ni har ju tagit guld i SM Mathantverk, ni har fått massor med utmärkelser. Är det här kreativa flödet, det här att vilja hitta och vilja tävla, är det någonting som driver er framåt? Egentligen så är det så här, vi är kockar och vi har hållit på väldigt länge som kockar, både två. Vi har aldrig varit med i en kocktävling och så vidare. Vi har liksom inte riktigt, det har varit något parallellspår till vad vi har hållit på med och känt. Men vi ställde upp i några tävlingar precis i början här och så gick det bra. Och då var det liksom, i och med det så har det växt fram någon form av strategi att ja, men det är ju bra att vara med. Därför att man får lite mediatid och syns och kommer ut på ett annat sätt när man vinner tävlingar. Sen har vi som sagt haft ett fantastiskt år. Vi har 12 diplom innan, nu 13 diplom på vägen där hemma. Och vi vet inte riktigt vad vi ska hänga dem, vi får bygga ut. Ja. Ja, men ni måste hänga vårt från Matverk, eller hur? Sen ska man ju ärligt säga också att vi sa redan från början att om det är någonting som ska driva oss i det här företaget så ska det vara skapa glädje och nyfikenhet och upptäcka lust att se hur långt kan vi komma, hur bra produkter kan vi göra. Att vi skulle säkert tjäna mycket mer pengar om vi bara hade satt igång och göra falukorv på den billigaste råvaran som går att få tag på. Men då hade vi dött själsligen. Så det som driver oss, det är ju den här glädjen i att göra nya och roliga saker. Liksom. Ja, förra året fick jag frågan av dig. Hur tar jag mig hit nästa år till Bogastons forum? Och då sa jag till dig, ja, du vill bara vinna tävlingen på Gotland.
Och det gjorde du? Ja, nej, vi hade faktiskt inte tänkt att ställa upp från början i år. Men sen fick vi påstötningar att de tyckte att vi skulle ställa upp. Och så gjorde vi det. Och så hade vi turen att vinna i år också. Och sen är vi här. Men vi hoppas ju fortfarande på att vi ska få någon annan typ av plats. Då kanske man kan sätta sig i juryn eller sådär. Men vem vet? Ja, just det. Ja, de har ju en plats att komma hit. Grattis så hemskt mycket till tredje pris i årets matverk 2014. Den är väl värda och kämpa vidare och njuta kvällen. Kvällen är er. Tack så mycket. Tack så mycket. Bra. Gå och sitta och äta en god måltid nu. Ja.